Ja, rullar vi känt till. Du, är det okej om jag tänder en cigg här inne? Är det okej om jag röker? Frågar jag. Hallå? Ja, det är okej. Hej, jag heter Shanti Rooney och jag är skådespelare. Mina uppsatser från högstadietiden håller på att falla i glömska, men tillsammans med lyssnare vill jag blåsa nytt liv i dem. Det här är berättelsen om ett axfält. Far och son vandrade genom det meterhöga axfältet. Far, var ska vi? Frågade sonen. Jo, du förstår, du är 12 år nu och jag tar dig till en plats som min pappa visade mig när jag var grabb. Mitt ute på axfältet stannar de och blickar ut över det böljande sädesfältet. Det här är den vackraste platsen jag vet, så sa min pappa till mig, och nu är det jag som är gammal och säger samma sak till dig. Sonen var mållös men lyckades till slut få fram: Det här är vackert, pappa. Ja, och du ska snart kliva in i tonåren, och jag vill att du lovar mig, farfar och farfars far en sak. Sonen tittade storögt på sin pappa. Och det man lovar håller man, eller hur? Vad är det du vill att jag ska lova, pappa? Jag vill att du aldrig börjar sminka dig. Va? Jag, farfar och farfars far vill inte att du börjar sminka dig i tonåren. Sonen exploderade ett gapskratt, men det skulle han inte ha gjort. För i nästa ögonblick har pappan tagit ett polisgrepp och trycker ner honom i backen. Sluta skratta, jävla ung jävel, annars vrider jag nacken av dig. Aj, vad är med dig, pappas läpp? Sluta skratta och be dina förfäder om ursäkt, säger jag. Ja, men släpp först. Pojken reser på sig och rättade till kläderna. Men vad fan håller du på med? Det du ser framför dig är naturlig skönhet, skapt i perfekt harmoni med sin omgivning. Och samma sak gäller dig. Du är vacker som du är, som du skapt. Fattar du inte? Du behöver inte sminka dig. Jo, men pappa, det är lugnt. Jag har aldrig sminkat mig. Det är inte ens vanligt att pojkar gör det. När jag sa det till farfar så slog han mig på käften med en spade. Men det ska du veta, att farfar var en klok man. Han förklarade sen att man aldrig kunde vara säker, för trender och mode kan vrida förnuftet på en. Därför fick han mig att lägga 5 fingrar på Bibeln och svära på att aldrig börja sminka mig. Pappan tog fram en röd gammal sliten Bibel och sonen la 5 fingrar beslutsamt över han. Han fattade alltså beslutet. Bengt, du kan dra ner pianot nu. Alltså jag minns när jag läste upp den här för klassen, att det blev så krystad stämning. För många av killarna i klassen höll på med finstift. Och de menade på att det var lätt för mig att säga det här, eftersom jag bara hade akne på ryggen. Jag ska se här vad läraren skriver. Din historia är intressant på många sätt, men uppgiften var att skriva om ett sommarlov, så du får bara en etta. Vad fan? Konstnärlig frihet! Har du någonsin hört talas om konstnärlig frihet, jävla spackelkossa? Ja, det är bra känt, men vi tar en tagning till. Du sluddar i mitten. Bengt, kan du fixa en askkopp här inne? För jag måste fimpa. Eller ska jag behöva köra upp fimparna i röven på dig?